Han leder den italienska skytteligan med 7 mål hittills. Han är världens bästa fotbollsspelare just nu. Och han är här, han är er, han är vår Zlatan! Kul att vara tillbaka och se alla huvuden och det känns stort. När jag spelar spelar vi på grus, nu kan man spela på finare underlag och även på kvällarna då med ljuset som vi har fixat hit. Och jag menar, de ska ha de bästa omständigheterna. Ända sedan man åkte därifrån har man velat ge något tillbaka. Och det minsta jag kan göra det är att ge Rosengård en fotbollsplan. Kort inriktning.